Tjenare, välkommen till Morningstar idag. Det är så att Hanna och jag, vi är på en barngrupp som heter Kyrkis här i Träslöv. Och vi ska få kolla här. Ni får vinka in i kameran här, allihopa som är med. Där har vi Melvin och där sitter tjejerna där borta. Och där, titta här, där är Hanna ju. Och allihopa där. Och Hanna, hej Hanna, du får vinka lite. Hej. Hanna, hon berättade en berättelse idag. Som handlade om kung Saul. Som hade börjat att sluta vara en bra kung. För han hade slutat att lyssna på Gud. Och då sa Gud, vi kan inte ha honom, han är inte bra. Och då hade Gud valt ut en ny kung. Som Samuel skulle smörja hos en som hette Isai. Och då gick de dit. Visst var det så hon berättade? Mm. Och då tänkte Isai att det måste ju vara min äldste pojk. Eliab. Som är störst och starkast och snyggast. Men det var inte han. Och det var ingen av de stora bröderna som stod som såg starka och snygga ut. Utan det var en liten kille som heter David som de fick gå och hämta. Visst var det han som blev kung, va? Ja. Precis. Och det var så att Gud, han såg inte till hur de såg ut. Utan att man hade mycket muskler och sådana grejer. Nej, för han såg till. Vad var det han såg till? Kommer det ihåg det? Som är inuti. Det som är inuti, ja. Han såg till hjärtat. Visst var det så? Ja. Precis. Han såg till, var sitter era hjärtan någonstans? Då har ni inuti, va? Precis. Ja. Nej, men det sitter på ena sidan. Och det är vad man har inuti. Det är det som Gud säger. För han säger precis hur vi mår, hur vi har det och hur vi tänker och tycker. Och speciellt vi som tror på Jesus. Vi har ju Jesus i vårt hjärta också. Och det är det som Jesus tycker mest om. Det som finns inuti, inte det som syns utanpå. Okej, då har vi lärt oss en ny sak idag kanske. Ha en riktigt bra dag. Ses imorgon igen. Hej då! Och nu måste ni vinka in i kameran och säga hej då! Och käka klubbar nu på. Ja, hej då, alla får vinka. Så bra. Ja, så vinkar vi.